Stefan. Skulle du ha tid att gå och göra en kafépatrull nu med mig? Jag ska komma med. Kaffe latte på mig. Ja. Det är för kort. Hej, den är din. Ja, hej. Ja, jag sitter här på kafé latte med min kollega Stefan. Vad gör du? Jag gör shoppar. Vad har du köpt? Okej, 6 000. Wow. Vad annat? En ledarjacka. 25 000. Och linnebyxor i sommaren. Jaha. 1 500. Ja, just så. Okej. Nå men, fortsätt du shoppa bara. Vi hörs senare. Hej.